bussarna var... Det var något knas. Helt knas. Är det sån här man gör våfflor i? Våffeljärn? De är gjorda i våffeljärn. Jag smakar igenom i morse. Vad gör du? Så här. Så skakar den runt mindre. Korsfästning. Korsfästning? Det är helt jävla dörren. Tältet tror jag vi ska ligga lite, eller... Hallå, hallå! Det kan ju så här. Och jag tänkte, jag kan ju bara berätta lite vad som händer just nu. De här två pågarna bjöd in mig till att gå in i skogen och tälta mitt i januari. Och det har jag aldrig gjort förut. Så jag sa ja. Och det här ska bli spännande. Häng med! Okej, så här finns det risk att man inte får gå in. Det är ett militärt övningsområde där inne, så ofta får man inte gå in där. Men om man kollar på anslagstavlan här, så just idag ser det helt fritt fram ut. Vilket är nice, för sjön vi tänkte sova vid är där inne. Så nice. Fan vad lite. Snyting bro. Oj förlåt. Grym väg jag tog. Ja. Det är nog samma grej som här. Ja. Men det kanske det kan hända att vi ser någon nice ställe på vägen också. Ja. Jo. Kolla, jag har ögonen öppna. Det vill gå bort från projektilerna som flyger. Ja. Yeah. Okej, okay, så vad som händer nu. Det står på anslagstavlorna att det inte är några militära övningar i militärfältet just nu. Men vi hör skott. Så uppenbarligen är det någonting som händer i alla fall. Ja, ni hör. Det är Bagdad. Vi kommer bli skjutna i huvudet om vi fortsätter. Så vad som händer är att vi rör oss vidare mot Svartjärn. Så det blir en lite längre vandring. Men, ja. Men där är nice också. Jag fick träffa lite. Det ser ut som den från Mario Kart, den där gubben med tjocka ögonen. Jävla flodhäst alltså. Kanske inte är någon sport. Wow! Fjärgel. Med ställt i gatan. Nej. Alltså det går att gå där. Vad har ni för jävla skor? Ja, men jag har inte infettat mina kukgummi, eller vad heter det? Suede-delar på skorna. Så det ser ut att vara folk vid Svartjärn. Så vi kollar på alternativa ställen att tälta på. Här. Ja, det är ju en vibe att tälta här alltså. Men... Vad säger som att gå förbi Svartjärn, se om de ska stanna där natt. Om de ska det så går vi ner till skjulet. Nya planer igen. De eldade där borta på andra sidan sjön. Vi trodde att de eldade här. Men här är det helt öppet just nu. Så det är ju lite intressant. Ja, nu har jag fixat nytt objektiv så det blir lite ljusare. Görget. Vad är det för bländar minimum på det? F genom 1,7. Woo! Kolla vad nice. Det var folk som eldade här nyligen så de har lämnat lite glöd åt oss. Vi kommer typ kunna göra eld utan tändstickor. Om vi kollar tältet nu. Nu. Ja, det är tältstime. Satan, vad stark. Tältet tar en fot. Och vi får inte upp någon eld. Ja, just det. Ja, men det är jag håller på att lösa med sin månad. Ja, men man kolla! Bara färdiga sådana torr... Men okej, okay, det... Vi har ju sökt golvet i tältet. Ja, det är bra. Så tältet är helt nytt. Vi basically öppnar det nu. Det är Birks nya jävla tält. Men som tur är så har Simon tvåmannavarianten av samma tält, så han har redan lite koll på hur grejerna ska sitta. Alltså det här är ju inte en textbokeld, men det ser ut som att det kommer att funka. Oh damn. Nice. Det här är ju faktiskt ett tremannatält och inte ett sånt här som, alltså man brukar ju säga att det är ett tremannatält när man nästan får plats två. Ja, bro, ska vi snacka om plats här inne? Damn!
För vi har hade... ju... Ja, oh, Birk, vänta lite nu. Fan vad gött! Det kommer vara så jävla gött. Ja, det här är lyxigt. Here have we. Jävlar vilken... Det där är inte... Det här är inte ketchupfärg. Det är dunder, jag lovar. Så jävla bang. Platsen jag bara, jag måste ha en sån här. Nu är den perfekt. Så här lyxig sängplats har jag aldrig haft i tält. Fan, det går ingen bra. Aron, det är kallt. Det har varit kallt hela natten. Men, så kan det gå. Vad säger du, Birk? Vi överlevde. Nu är det fint. Hur mår dina fötter? Nej, de är lite kalla. Men de kommer till liv snart. Damn boy! Så nu enligt Trangias hemsida så ska det inte gå hål i botten på den här. Så jag kommer att stämma dem om det går i botten. Yeah, bro. Den här videon fan har du där, är inte sponsrad av X-Gamer. Åh fy fan. Alltså jag ska säga det. X-Gamer är gröt. Det är inte så dumt. Den smakar väldigt fruktigt. Du har lite på X-Gamers ambassadör. Okej, okay, så vi börjar bli redo att bege oss nu. Tror jag. Men nu kommer folk också. Ja, det var det faktiskt. Äntligen lite värme. Men okej. Okay. Om du har kommit hit i den här videon så har det hänt två saker. Ett. Du har märkt att detta inte är en vanlig Lekani-videos-video. Inte en spelvideo, inte en rymdvideo, inte något annat, utan en IRL-vlogg. Och två, du har gillat videon. Eller hur? Och då kanske du inte vet om att jag har en till kanal full av såna här saker. Resor, vloggar, äventyr, you name it. Så kolla in den. Och det kommer komma fler saker där, till exempel... Förra veckan var jag i Abisko, så långt norrut man kommer i Sverige basically, för att prova på isklättring. Så en sån video kommer dit bland annat. Och ja, till sommaren blir det ju ännu mer. Så checka in den kanalen i så fall. Men på Lekande videos kommer det inte vara mycket mer sånt här, utan här fortsätter vi med gaming helt enkelt. Så, är du sugen på mer gaming så tycker jag att du... Prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Vad du tänker göra. Hej då!